det coolaste på internet, det är ju sociala medier. Det är det som har betytt mest. Och kommer att ha betytt mest när man skriver historien, tror jag. Mer än allt vad streaming och radio och tv och musik överhuvudtaget. Det är sociala medier att på något sätt... man kan väl säga att i gamla bondesamhället då umgicks man rätt mycket. Man hade stora familjer, man hade mycket kunskapsöverföring. Människor emellan, generationer emellan. Sen kom industrialiseringen. Folk samlades i stora städer som Stockholm. Men i varsin liten lägenhet. Och umgicks inte längre. Men sociala medier har på något sätt gjort att människorna har fått varandra tillbaka. Jag heter Rickard Eriksson, från Varberg. Jag startade Lunarstorm en gång tiden. Ja, 89 så startade jag min första BBS. Och det var egentligen då fascinationen startade för kommunikation via nätet. Att på något sätt att bakom varje skärm satt en människa. Och med hjälp av modemet så kunde de här skärmarna eller datorerna kommunicera. Och det var helt fantastiskt. Där satt jag i Varberg och kunde överbrygga geografiska avstånd. Kunde nå andra svenskar. Och kunde nå människor från hela världen. Det var väl egentligen att jag hade ju en vision, jag drev BBSen, om att man skulle kunna ta bort mycket av det här krångliga som fanns i de här kommunikationssystemen. Ta bort alla förkortningar, alla datoruttryck. Som kan tänka mig att de som byggde det här och de som ledde den här världen tyckte det var lite häftigt att ha egna begrepp. Att på något sätt isolera sig lite grann och ha en egen värld som ingen annan kunde titta in i eller begrepp. Medan jag försökte egentligen att göra någonting åt det så att det skulle kunna bli bredare. Och jag gjorde så gott jag kunde under BBS-åren, men det var ju fortfarande en begränsad målgrupp. Vanliga människor hade inte tillgång till de här dyra modemen och var kanske inte beredda heller att bränna 5000 i månaden på telefonräkningen för att hänga på de här systemen. Utan det var egentligen först när jag kom i kontakt med internet och såg att det fanns lite sätt att kommunicera på internet på den tiden, vid 96. Du kunde chatta på IRC med en programvara. Du kunde skicka e-mail med en annan programvara och du kunde diskutera i Usenet, newsgrupperna, med en tredje programvara. Men de var fulla med knasiga, konstiga, obegripliga datoruttryck och ganska otillgängligt. Som sagt, du var tvungen att använda flera programvaror. Det fanns inget integrerat relationsverktyg överhuvudtaget. Så man kan säga att jag flyttade min BBS till internet. Riktigt så enkelt var det ju inte, utan de programvarorna som fanns, de gick inte att använda på internet, utan jag fick börja om från början med HTML och databaser och liknande. Jag fick lära mig utveckla för egen hand. Och jag tycker faktiskt programmering var det tråkigaste jag vet. Men det var ingen annan som kunde göra det åt mig, så jag fick utveckla mitt första sociala medium, så att säga, på webben. Jag hade ingen som helst kommersiella idéer eller tankar kring Styleplace eller Lunarstorm från början, utan jag gjorde det som jag tyckte var rätt. Jag tyckte det var roligt att samla människor och se hur de interagerar. Vad är det för möjlighet som uppstår? Vad är det för konflikter som uppstår? En slags amatörsocialantropologiskt intresse. Det var det som var fascinationen. Och sen, jag tyckte det här var ganska självklart. Att det här borde alla hålla på med hela tiden, mer eller mindre. Och hade inga tankar alls på att starta ett företag. Det var egentligen först efter 4 år drev jag det här som ett enmansband. Det var först då när jag kom till ett vägskäl. När jag hade alldeles för mycket användare som ville in på sajten. Men inte kunde det. Det kunde ta upp emot en halvtimme att bara logga in på sajten. Och det vet du själv idag. Om man skulle stöta på det på en internetsajt idag så skulle man ju dra illa kvickt. Men det fanns någonting där inne som var unikt, som lockade väldigt mycket. Och det kanske man kan kalla för efterfrågan i kommersiella termer. Jag hade helt enkelt inte servrar för att ta emot dem. Det var till och med som så att den stackars server jag körde Styleplace på, på somrarna. Så började den låta väldigt konstigt på sommaren och då fick jag öppna fönstret. En gång brann den faktiskt upp till och med. De här 4 första åren, jag tjänade inte en krona. Utan jag var lite kreativ, jobbade på en webbyrå och jag övertalade en av kunderna att han måste ha en jättestor server till sitt lilla intranät. Som han naturligtvis inte hade något som helst behov av. Där la jag in Styleplace. Han var faktiskt vd för skotillverkaren Björnborg. Och han blev sen vd för Lunarstorm. Så det
glömt och förlåtet nu. Han vet om det. Vi gjorde ju det här i mångt och mycket i dotcom-kraschens eftersvallningar. Intäkter var viktiga. Och vi kunde inte hantera låtsaspengar, utan vi var tvungna att se hur skulle man kunna tjäna pengar på det här. Och det var en väldigt bra skola. Det gjorde också att vi ungefär 2002, när vi insåg att nu har vi inte så mycket pengar kvar längre. Nu måste vi lansera det här som vi vill tjäna pengar på. Vi hade inte i tillräcklig utsträckning lyckats motivera annonsmarknaden till varför de skulle annonsera på Lunason. Och det stora problemet var att ingen ville annonsera på internet. Så vi fick åka runt och mässa för marknadschefer och mediaförmedlare och helt enkelt bedriva någon slags lobbying för att först få kunder att annonsera på internet, att öka acceptansen för det. Och sen på något sånt här obskyrt som en community. Därför alla tyckte det var spännande det här att man kan marknadsföra sig väldigt målgruppstyrt. Det man kan göra på Facebook idag, du kan välja ut en väldigt tydlig målgrupp och intressebaserat och demografiskt på ålder och kön. Det var en standardprodukt hos oss 2001. Där kunde alltså en annonskund helt enkelt ställa frågan: vi vill nå 18-åriga tjejer från Skåne som har det här intresset. Hur många kommer vi att nå med frekvens 3 under vecka 78 liksom? Och det kunde de få svar på exakt via ett system vi hade byggt. Men annonsmarknaden var inte mogen än för oss. Vi var rädda för att lansera premiumtjänsterna. Det vill säga att du betalar för något själv ur egen plånbok för att använda Lunason. Och det var just det här att folk hade vuxit upp med ett gratis internet. Vi trodde att det är. Jag var rädda för att det skulle bli ramaskri. Det här var ju i, vad ska vi kalla det? Napster, kassatider, när inga ungdomar betalade för musik längre. Och skulle vi då komma med en digital tjänst och ta betalt för, ja, luft lite grann, så trodde vi inte att det skulle tas väl emot. Men vi hade fingret mot strupen. Vi var tvungna att göra någonting för att få in intäkter. Så vi dammar av en plustjänst som vi hade skissat på och lanserade den på bara någon vecka. Till slut så lossnade även annonsförsäljningen. Och Lunason blev top of mind. Alla stora varumärken som skulle marknadsföra sig mot ungdomar gick först till Lunason och gjorde någon form av större kampanj. Och annonsintäkterna stod för ungefär 60% av intäkterna och premiumtjänsten för 40%. Och tänker man en premiumtjänst idag, tar du flickr.com. Det är en ganska typisk freemiumtjänst där du större delen är gratis och så har du en frivillig betaltjänst för att få lite plus plus. De brukar konvertera ungefär 5% av gratisanvändarna till betalande kunder. Vi lyckades få till att 30% av Sveriges ungdomar betalade för Lunason varje månad. Och det är ganska unikt. Om jag förklarar för min mamma vad jag gjorde, så sa jag bara att jag håller på med data. Och det säger jag fortfarande. Men för övriga så folk fattar inte det här med communities, i och med att det var ju den första. Och de har ju ingen begrepp om det här. Många tyckte det var onaturligt att umgås via nätet. Och vi fick ju jobba mycket med de vuxna överhuvudtaget för att försöka få dem förstå varför det här var så viktigt för deras barn eller elever och vad det nu kan vara. Och det är egentligen först för, säg, 3-4 år sedan som vuxenvärlden faktiskt förstod vad alla ungdomar gjorde för 10 år sedan. Nu har poletten trillat ner, för nu sitter de själva här och outar sig med sina bilder på Facebook och gör allt det här som man inte ska göra på nätet och så vidare. Våra största konkurrenter, det var egentligen allt annat man kunde göra på internet. Vi var 3 gånger större än närmsta konkurrent, så det var väldigt stort avstånd. Utan vi tittade framförallt vad skäl uppmärksamhet. Dels var det TV, men också andra saker man gör på nätet, spela spel och liknande. Så det var våra största konkurrenter. Tiden.